Hej, Janna på Kaching. Nu har Motorola kommit med en ny fräck telefon, nämligen Z8. Den har ett så kallat klicksystem som gör att den enkelt ska passa till ansiktsformen. Mobilen levereras med ett snabbt internet och även ett Symbian operativsystem, vilket gör att det är väldigt lätt att koppla upp sig på nätet. Mobilen levereras med ett 90 MB minneskort, men detta går givetvis att utöka till ett 4 GB. Glöm inte att spana in det på våran sajt och även kolla in den i bioaktuella Born Ultimatum.